musik. Heter de Tommy? Det är dun musik då. Det är någon så jävla hög musik. Brutal. Ja, I don't fucking know. Fan, men de tar mig. Det går att dunka idag. Så. Environment-laddaren. Fan vad fort det går. Ladda floor plans. Tack och ord, gör ett musik med så. Welcome to Nova. Shrine. Allians rovdjur. Då kör vi mastermind alltså. Nej, jag tar inte mastermind. Jag tar hon färdig. God hjälp. Kör med ökengrävlingen. Fan, det kommer jag göra. Den måste jag prova. What the fuck är det? Banana skriver han. Vilken kuk. Fan, jag laggar. Nej. Skicka snigel på hans mage. Kör fan den gamla klassiken, tror jag. Ja, just det, red, ja. Kan man ju göra. Det är nog dags att omformatera då. Du säger det? Ja. Yes. Så pass. Han är riktigt långsam. What the fuck? Fyra workers är en jävla kuk det. Jag kör i pyro. En grävling tar ju år och dag på sig att döda. Tommy Dosanti. Dunderluntar, vet du. Not enough gold. Easy. Yes, sir. The fuck, är det en tank? Jag antar att de är sköld på en tank, typ. Ja. Jag har aldrig trott att, jag aldrig vetat att Gargoyle var en tank, typ. Ja, så. Tank, ja. Tror det var en DPS-R, alltså. Bygga en rattjävel. Ratta. Du bör placera ut fler. 40 under, det är över. Jag är 95 under. Jag är ju bang och stark med pyro på den här waven, så det är bara bang. Jag är bensvag på den här waven. Man måste köpa en vallfärdare. Så håller du på svenska? Oj. Ja, yeah. Vänta nu, vem skickar jag på? Den jag. Skickar honom och läcker med det? Bara läckte, tydligen. Det är bovåten.
gul. Jag har nästan köpt den till Worker då. Jag är vek på nästa runda så... Ah, shit. Jag är ganska vek på nästa runda, ja. Han råttorna kan ge det mitt i vart. Det visste jag inte. När du uppgraderar den så kan du nästa runda så kan du få det typ att den lämnar striden och så kan han komma tillbaka. Not enough gold, not enough gold, not enough gold. Fan, jag kan nog få dick här. Oj! Åka på dick. Nej, det är det inte. Eller? Råttor. Ja, tankeråttor. Nej, det är klåse. Loud, loud. Packråttan, vet du. Harpan är ju... Harpa. Den läcker igen, vet du. Tom. Din läckte. Fan, jag läcker kanske ödle, fan. Ödlan är ju... Då har du på mig till att bygga en mytte, vet du. Jävla ödla, vet du. Bygger upp mytte, vet du. Fan, gitt alltså. Magi på ägg. Jag måste ha en sån här jävla. Jag har väl inte råd med det för det. Fan, något är dyrt. Vi tager dyrt nu. Fan, jag har inte råd med det. Fan vad tråkigt. Bra en sån här jävla. Han kommer ju dyngläcka igen min snubbe. Fan han kommer få åka. Fan vad snigges du skick. Han kommer ju läcka. Han du underläckte den sen. Du underläckte här också. Oh shit. Fucking bunkra workers. Kör ut dem innan runda 10. Nice one, bro. It's a good play. Vi har bara två stjärnor. Victory on hard. Vi får köra hard.